När inflationen är för hög höjer Riksbanken räntan för att få ner prisökningstakten i ekonomin. Men hur hänger detta ihop? På vilket sätt påverkar räntan inflationen? Svaret kan delas upp i fyra huvudpunkter. Häng med så ska vi förklara. Högre räntor leder normalt till att hushållens konsumtion dämpas. Det beror på flera saker. För det första innebär högre räntor att de lån man redan har kostar mer. Och då blir det mindre pengar över till att konsumera. Dessutom gör högre räntor det mer attraktivt att spara för framtiden istället för att konsumera här och nu. Högre räntor gör även att priset på tillgångar som aktier och fastigheter faller. Det får många hushåll att känna sig fattigare, vilket gör dem mindre villiga att konsumera. Men även företagen påverkas. Svagare konsumtion minskar efterfrågan på företagens varor och tjänster. Dessutom innebär stigande räntor att det blir dyrare att låna till investeringar, som därmed tenderar att skjutas på framtiden. Sammantaget gör alltså stigande räntor att både konsumtion och investeringar minskar. Det innebär att efterfrågan i ekonomin sjunker. Och eftersom priser styrs av tillgång och efterfrågan så kommer prisökningstakten, alltså inflationen, att dämpas. Som vi redan konstaterat leder högre räntor till att priset på flera tillgångar faller. Och tillgångar som exempelvis fastigheter används ofta som säkerhet när banker ger ut lån. Så om värdet på sådana säkerheter faller, då kommer bankerna strama åt sin utlåning. Hushåll och företag får alltså svårare att låna pengar, vilket leder till mindre konsumtion och investeringar. Och som vi redan konstaterat innebär det att efterfrågan och därmed priserna dämpas. Växelkurser påverkas av en mängd faktorer, men normalt sett leder högre styrränta till att kronan stärks. Enkelt förklarat kan man säga att högre räntor i Sverige gör att fler vill placera pengar här. Och för att göra det måste de växla till sig svenska kronor. Efterfrågan på kronor ökar alltså och priset stiger, det vill säga växelkursen stärks. En starkare svensk krona innebär att importerade varor blir billigare, vilket dämpar inflationen i Sverige. Samtidigt minskar exporten eftersom våra svenska varor blir dyrare utomlands när kronan stärks. Efterfrågan på våra inhemska varor minskar alltså. Aktiviteten i den svenska ekonomin sjunker då och inflationstrycket dämpas ytterligare. Den här punkten kan verka mer abstrakt än de övriga. Men vad företag och hushåll förväntar sig om framtidens inflation är faktiskt superviktigt. För om alla tror att inflationen på sikt kommer att ligga omkring målet på 2%, då kommer företagen att utgå från det i sin prissättning och arbetstagarna i sina lönekrav. Och detta i sig bidrar till att hålla inflationen fast vid målet. Men om förväntningarna istället är att inflationen blir högre, då kommer företagen vilja kompensera sig genom att höja sina priser och arbetstagarna genom högre löner. Detta riskerar till att leda till en spiral med allt högre inflation. Vad är det då som styr förväntningarna? Grundläggande är att det finns ett förtroende för att Riksbanken klarar sin uppgift. Och eftersom Riksbankens viktigaste verktyg är räntan, så är det framför allt genom att justera den som Riksbanken kan visa att man gör det som krävs för att uppnå sitt mål. Det här var alltså fyra sätt som en ränteförändring påverkar inflationen. Men det är viktigt att poängtera att inget av detta sker över en natt. Inflationen här och nu kan inte i ett slag förändras. Däremot kan Riksbanken se till att den på lite sikt återförs till målet, 2% om året.